Tjena, Otto här. Dags att prata Intellego igen. Det är ju ett tragiskt case på många sätt. Ingen ska ju överhuvudtaget förvänta sig att bolag inte kommer med sanningen och bedrar aktiesparare. Men så verkar ju vara fallet. Även om ingen ännu är dömd så är det ju ganska uppenbart att det här bolaget har trampat i klaveret ordentligt. Och jag har ju lovat att komma med regelbundna uppdateringar kring läget. Och nu har det kommit lite nyheter som jag tycker är värda att kommentera. Så häng med på det, så kör vi. Och innan vi kör igång så tycker jag det är viktigt att förstå att man kan inte titta på det här klippet utan att sätta det i kontext till tidigare klipp. Jag har i slutet av november gett en uppdatering som jag kallar för Intellego Fraud Part 1. Då blir ju det här givetvis då Part 2. Så jag tycker att man ska ha tittat på det klippet innan man tittar på det här klippet. För annars så har man inte hängt med i den process som pågår. Sen hade jag ju mycket väl uppskattat om de som följer också lyssnar på de klipp jag delger. Jag går tillbaka till Q2 när jag sålde hela innehavet. Då varnade jag för indikationer på att bolaget hade brister i sin kommunikation. Och att jag oroade mig att man skulle vara vaksam på det framåt. Sen var det ju inte det som gjorde att jag i huvudsak sålde. Det var ju faktiskt att bolaget nådde den värdering som jag hade som mål. Det gick ju väldigt fort. Och det var ju någonting jag också reagerade på. Att det här har ju gått fort utan att vi egentligen har förstått varför. Sen återinvesterade jag. Det var ett misstag. Jag kan väl erkänna att jag ångrar att jag gick in igen. Men jag är också nöjd med att jag hann släppa en video efter att Q3-rapporten hade släppts. Jag satt en hel lördag av min fritid och gick igenom Q1, Q2, Q3. Spelade in en video. Och det är den videon du ser ner till höger här. Där jag hittade fel och brister rakt igenom och presenterade dem i ett 30 minuter långt klipp. Och det gav egentligen den lyssnarna en handelsdag på sig att agera. Det var ju omöjligt att veta att det skulle gå så fort från det att det såg märkligt ut till att myndigheterna faktiskt agerade. Och det får man ju ge en fjäder i hatten till processer som normalt tar ganska lång tid. Men det är ju ganska tråkigt, för jag hade ju önskat att fler hade hunnit sett det klippet. Eftersom det bara gavs en handelsdag. Men jag har haft många följare som har hört av sig via mail och sms och telefonsamtal och sa att det var det klippet som gjorde att de sålde på den måndagen. När handelsstoppet sen kom dagen efter på tisdagen. Så det får man väl vara tacksam och glad för. Sen är ju jag fortfarande kvar med ett väldigt litet innehav. För att jag har en hög riskprofil. Även om jag såg tendenserna till att det här inte såg bra ut, så hade jag läst in mig så mycket på den här dosimetern att jag hade svårt att tro att allting var en bluff. Även om jag hela tiden har sagt att den här adoptionstakten den är inte realistisk. Ett teknikskifte tar mycket längre tid. Jag har gett flera exempel på det. Och det är ju faktiskt till mina betalande följare som jag har släppt mest material. Och det är väl de som har kommit mest lindrigt undan för att de faktiskt har följt de uppdateringarna. När jag har intervjuat även konkurrenter för att förstå efterfrågan. Redan i maj så hade jag ju en intervju med en konkurrent som konstaterade att de såg inte samma efterfrågan som Intellego gjorde. Så signalerna fanns där. Men det är lätt att vara efterklok. Och det jag gör är att jag lär mig av mina misstag. Det viktigaste är att ta med sig det in i framtiden. Men jag står fortfarande väldigt stark i att jag trodde på det här. Och man ska kunna lita på bolag. Och jag såg tendenserna. Jag klev av innehavet. Jag lät mig påverkas till att gå in igen på grund av den lägre värderingen. Men jag skulle inte ha gått in alls. Men jag hann i alla fall att släppa en rapport ett klipp som varnade för den här investeringen. Så jag känner ändå att utifrån min förmåga så har jag gjort allt jag kan
Och så tar jag med mig alla lärdomar utifrån det. Och det jag också kan göra är att fortsätta och ge mitt perspektiv på caset. Och det är det jag tänker göra här. Och går vi vidare då till, det är framförallt 3 saker som jag skulle vilja ta upp då sen för. Nu har du, hoppas jag att du har sett då det här klipp nummer 1. Där jag går igenom allting och min tes kring vad som har hänt i bolaget. Jag går faktiskt igenom det ganska grundligt, vad jag tror har gått fel och varför. Och nu har jag tycker det finns 3 huvudnyheter som är värda att kommentera sen dess då. Och den första är ju att vi har en styrelsemedlem, Johan Möllerström, som nu också har delgivits misstanke om grovt bedrägeri. Och jag kan väl säga så här, det är ju inte förvånande att styrelsen hamnar under lupp och har någonting med det som man misstänker vdn för att göra. Och min tanke kring det har väl hela tiden varit att i ett sånt här litet bolag då är man väldigt tajta i dialogen normalt. För att det är liksom vi vet att Claes har haft en liten ledningsgrupp. Det är ju den stora massan av anställda har ju suttit i dag och förvärvet i England. Och sen har de varit ganska få i det centrala teamet. Och det kräver ju också då att man har en styrelse som är nära affären. Och då vore det ju konstigt också när vi har sett att styrelsen har kommunicerat och bekräftat många av affärerna som man har gått ut med och blivit kritiserade för och stått bakom de här kundavtalen. Och det gör man ju inte som styrelse om man inte är insatt i affären. Så att det är väl, min oro var väl snarare hur många i styrelsen som skulle bli föremål för den här misstanken. Och då får man väl nästan vara tacksam för att det inte var fler än en i styrelsen. Utan att vi har 2 som fortfarande då kan vara verksamma och försöka att driva den här affären vidare. Så förvånad, nej, det är inte. Närmast förvånad att det inte är mer än en person, skulle jag säga. Och det kanske aktieägarna ska vara glada för. Sen har ju då ordförande och tillförordnad vd, de har kommit ut med en uppdatering. Jag tänker inte gå igenom den i detalj. Men det man skriver är ju att man givetvis då letar efter flera styrelsemedlemmar. Nu står det i bolagsordningen att man måste vara 3 styrelsemedlemmar och att ha en styrelsemedlem som är delgiven misstanke om brott är ju inte så bra för bolagets kredibilitet. Men samtidigt så kan man inte göra annat än att arbetsbefria Johan Möllerström tills man har ytterligare styrelsemedlemmar på plats då för att följa bolagsordningen. Och då letar man efter ytterligare styrelsekandidater och man säger att man letar och tar emot tips och idéer kring det. Så det finns ju flera som har räckt upp handen och det finns de som har gett tips på potentiella styrelseledamöter. Så det är väl den andra frågan. Men sen den tredje frågan då, det är ju att det finns en aktieägare som har samlat då 10% av ägarna eller 10% av rösterna för att initiera en ny styrelse. Och det är privatinvesteraren Hans Isos som företräder då mer än 10% av aktierna och vill formellt begära att styrelsen kallar till extra bolagsstämma för att välja en helt ny styrelse. Och det är väl de här 3 sakerna som är de stora händelserna sen sist då, som jag tycker är värt att kommentera. Och det kan jag göra på det här sättet. Min absoluta åsikt är att hela styrelsen bär ju ansvar för situationen som har uppstått. Alltså det är ju givet. Oavsett vad rätten konkluderar. Alltså ingen är ju skyldig tills man är fälld i domstol. Men oavsett så liksom, bortsett från den juridiska aspekten så anser jag inte att någon av varken vd, före detta vd då, Claes, eller styrelsemedlemmarna, de 3, ska beviljas ansvarsfrihet på stämman. Därför att det måste ju finnas möjligheter att rikta skadeståndsanspråk mot alla som har varit med och styrt och lett det här bolaget. Så det är väl den första punkten i min åsikt. Som jag var inne på lite grann då, att både ordförande och tillförordnad vd inte är misstänkta för brott.
det innebär ju troligen då, eftersom åklagaren han går igenom mejl och liksom bevismaterial utan dess like. Så att det innebär ju troligen att de inte har varit så nära verksamheten. Alltså det ser man ju säkert ganska snabbt hur aktiva de har varit i styrelsearbetet. Om man pratar så här, jag sitter i en styrelse. När jag gick styrelseutbildning så sa man sitter inte i en styrelse, man arbetar i en styrelse. Så allt det här tyder ju på att de här två som är kvar då, de har ju suttit i styrelsen, men de har ju inte arbetat i styrelsen. Så, och det i sig är ju ett varningstecken. Men då kan jag samtidigt tycka att låt de här arbeta tills bilden har klarnat. Eftersom det ger kontinuitet i affären och kan eventuellt rädda vissa kundrelationer. Men återigen, det är ju ingen av styrelsemedlemmarna som har visat sig vara lämpad för styrelsearbete. De är ju diskvalificerade allihop. Sen har vi vad jag fortfarande tycker är det mest relevanta. Man får inte låta sig luras av allt som sker nu, utan man måste gå tillbaka till kärnan av vad som är viktigt. Och KPMG-rapporten är jätteviktig, vad den kommer fram till. För den ska berätta för oss huruvida det finns en grundaffär som är sund eller inte. Och om det finns ett hopp för aktieägarna framåt eller inte. Likväl så är åklagarens förundersökning ett jätteviktigt dokument. Så fort han väcker åtal så hoppas jag att vi snabbt liksom kan få tillgång till förundersökningen och kan skaffa oss en uppfattning om vad det faktiskt är som bolagets representanter har gjort fel, vad de har gjort för fel. Vi har ju försökt att lista ut det och vi har nog kommit ganska långt i att lista ut det genom bara att läsa kvartalsrapporter som inte liksom lierar med allmän logik. Men som aktieägare, jag vill ju själv avvakta de här två. Jag vill läsa KPMG-rapporten och jag vill läsa förundersökningen. Innan dess så vill jag liksom inte se en massa brus. Och därmed så tycker jag att det är alldeles för tidigt att utropa byte av styrelse. Alltså det är ju rätt i sak att vi ska ha en ny styrelse och en ny vd. Men vi vet ju ingenting om rösterna som står bakom det här initiativet. Alltså man har samlat 10% av rösterna och man säger ingenting om vilka som står bakom. Och om det finns röster bakom här som har haft en roll i bolaget, som kanske det finns anledning att ifrågasätta, för att de har haft någon typ av roll i det som har hänt, då måste ju aktieägare som röstar kring en styrelseförändring veta det. Alltså vilka är det som står bakom det här? För det är ju helt rätt att utmana och säga att vi behöver eventuellt en ny styrelse. Jag säger detsamma. Men jag skulle vilja fortfarande säga att innan vi har sett KPMG-rapporten och läst förundersökningen och vet vilka som står bakom det här, så behöver vi liksom göra lite mer djuplodad analys och liera oss som aktieägare för att hitta rätt väg framåt. Uppskatta initiativ för att driva det här och lösa det. Men för bolagets kredibilitet så är det otroligt viktigt att de som ska driva och leda det framåt är rätt personer och att mandatet kommer från rätt håll. Alltså det jag mellan raderna egentligen säger, det är ju att både förra vdn Claes och styrelsemedlemmarna, de är ju också aktieägare. De har också rösträtt. Samtidigt som att det kan finnas frågetecken då kring ansvarsfriheten. Så att det här ska man ju som aktieägare vara vaksam på. Vad handlar det här egentligen om? Så här återigen, mitt budskap är låt processen verka. Låt KPMG-rapporten göra sitt. Låt åklagarens förundersökning läggas på bordet. Och sen därifrån så bör man ju ha en diskussion mellan storägare i bolaget vad som är rätt väg framåt. Det är min åsikt här och nu. Ja, det var min konklusion för dagen. Jag återkommer givetvis. Utöver och vid sidan om Interlego så är jag väldigt positivt inställd till Börsåret 2026. Jag har 5 innehav som jag tror på och jag bevakar en massa andra bolag via min premiumtjänst.
Och jag har också lärt mig att det är faktiskt de som är mest engagerade och villiga att investera i betaltjänsterna som gör de bästa besluten, som är de bästa personerna att prata med, som är minst bias och som är mest vetgiriga och alltså fantastiska följare där ute som jag har bollat i timmar även innan incidenten. Vad ska vi tro? Vänster, höger, liksom, att vi har varit så här, vi har bollat intellego fram och tillbaka och inte blivit kloka på det, rivit våra hår. Och nu kanske vi har lärt oss att om vi hamnar i en sån diskussion så ska vi inte vara med i matchen. Så man får väl lära sig om sitt eget beteende när man är riskvillig och någonting ser lite för bra ut för att vara sant. För tid är ju ens bästa vän normalt på börsen då. Så jag är väldigt positiv inför 2026. Jag tar alla lärdomar samtidigt som jag lider med de som har haft en riskprofil som gör att det här blev ett väldigt tungt fall då. Men vi får väl följa utvecklingen återigen och så får man väl börja skriva på den där boken om Intellego-resan. Kanske är många som skriver på sin version av den boken redan, så vi får helt enkelt se hur det här slutar. Men jag önskar ett gott nytt år och lycka in i 2026. Ses vi då.